Stormen har ställt till med flera problem för Niklas och Simon. Och nu gäller det att eliminera alla risker som vädret fört med sig innan de börjar spränga. Jäklar vad det var mjukt. Alltså det är ju fruktansvärt mycket lergyttja här överallt och många stora vattenpölar. Så vi har ju träden som är ett farligt moment. Två, det är strömmen som är ett farligt moment. Tre, vi har gyttjan och vatten. Vi kan halka, vi kan slås, vi kan tappa saker som försvinner. Så det är mycket vi måste tänka på här ute i skogen. Och så har vi mörkret som hjälper till. Nu, på gång.